Salam aleikum är en hälsningsfras som kom väl till användning idag. Den betyder fred vare med dig och hördes flitigt när muslimer samlades och hälsade på varann i den nya byggnaden vid Ramberget på Hisingen. För det här är en fredens byggnad, öppen för alla oavsett religion. Runt 70 miljoner har den kostat, betalad med oljepengar från Saudiarabien. Och nu får vi en snabb guidad tur. Vad är det första vi gör här inne nu? Så fort vi kommer in i moskén då ska vi ta av oss skorna. Och det är för att moskén är en helig plats. Det är inga problem att hitta sina skor sen. Det brukar det inte vara faktiskt. Bara man kommer ihåg var man lagt dem. Det känns fantastiskt. Det är verkligen en stor glädje för oss alla muslimer här i Göteborg. Man ska vara ren inför bönen. Tvätta händer, ansikte, hår och så vidare. Men det är inte alla som gör det utan de gör det hemma. Nej, man kan göra det hemma också. Jag tror att det är rekommenderat att man gör det hemma. Och här har vi bönesalen. Varsågoda. Rymmer cirka 800 personer här ungefär. Och där har vi imamens plats. Och kvinnorna, ja, de har sin egen ingång och sin egen våning. En trappa upp. Vad tycker du om att det är separerat? Ja, jag tycker verkligen att det är skönt. Jag tycker att det är så man känner sig lite mer bekväm faktiskt. Vad tycker ni om att komma hit första gången? Ja, vi tycker det är bra att det är skönt för vi har väntat mer än 10 år för att få moskén. Ja. Tycker du? Ja, det kommer ju bli en historia sen efter några år att få vara de första som bad fredagsbönen.